Hej och välkomna. Vi har bytt scenario, eller scen, eller rum, eller ja, inte ens rum. Säg aldrig scenario när det inte är ett scenario. Okej, förlåt. Hej, ni kanske inte känner igen vars vi är, men det är för att vi ska faktiskt börja spela in YouTube-videos här typ. Nej, men vi... Från igår till idag, vilket är för oss en timme, har vi sålt vår soffa. Så vi ska byta och så ska vi möblera om det här lite. Och då får vi ta, vi tycker den här var lite fin. Alltså, nej, men ni ser inte, men vi har en spis här bak. Eller vad heter det? En öppen eld. Och så ser ni bara pH-bilden där. Titta här, jag ska byta ihop den här två. Ska du ha tråkade det? Och jag tror att vi alla, jag talar för oss alla när jag är lite, när jag är väldigt nyfiken på att veta. Hur det kommer går. Patrik att offra Erika? Eller kommer Erika att offra Patrik? Exakt. Vi står med Diana och jag vill jättegärna att du gör det. Det handlar inte om det. Men jag tänker ge upp bara för att du vill stå med henne, fattar du? Nej, jag har inte sagt att du ska göra det. Jag har sagt... Nej, jag sa inte att du har sagt det. Men jag menar bara så här, du drog upp väldigt mycket så här, att vi inte kommer få några röster. Men om du står med Tanja får du jättemycket, om du står med Dan får mycket, men mig får du inga av det här. Nej, men det var så det verkar. Men jag tror att... Då är jag med så här, ja, men vadå? Diana är jätteomtyckt och Tanja är också jätteomtyckt. Typ som att jag skulle vara så här fett inte omtyckt. Jag förstår ändå Erika, alltså jag måste ändå säga så här, jag förstår henne. Alltså jag skulle bli jätteledsen om den personen som jag var kär i sa så där till mig. Ja. Alltså jag förstår verkligen, alltså jag skulle inte alls tycka att det var kul. Så att jag förstår att hon blir ledsen. Jag sa inte det förra avsnittet, men jag gör verkligen det. Ja, det enda jag känner, det är liksom, det är så långt bort för mig. Ja. Att vi skulle kunna ha det här samtalet. Ifall vi tycker om varandra, har hängt med varandra i flera liksom, veckor i det här huset, fått tycke för varandra. Att vi skulle ha det här samtalet som att vi inte ska vara ett par. Ja. Det snacket hade jag aldrig kunnat komma från mig. Ja. Så därför kan jag inte relatera så mycket. Nej. Och hon förstår någonstans att hon kommer förmodligen bli bortvald. Tyvärr. Det var det här ordet tyvärr som jag tyckte var lite kul. Litar du på din partner? Idag kommer ni alla få möjligheten att ta en av de återvärda finalplatserna. Men för att bli klar för final så krävs det att ni offrar er partner. Men det kan vara den här jävla att man skriver en lapp på en boll också. Men han... Drömscenario hade ju varit om Diana och Rika hade blivit plats. Att det faktiskt är Rika som har varit lojal mot mig hela spelet och jag mot henne hela spelet. Det hade varit ett drömscenario. Så att det inte hade varit någon frågan om vad jag ska göra. Men nu är det att jag tycker om Rika mycket mer än vad jag tycker om Diana. Diana har varit lojal mot mig genom hela spelet och jag har varit lojal mot henne. Så att det är så här... Fast nu tycker jag, nu kanske jag upplevs som lite taskigt, men jag kommer liksom lägga lite så här motkritik mot det Patrik nu sa. För att det han får det här att handla om som om det är att han är lojal mot Diana genom att offra Erika för att de ska stå med varandra. Men någonstans så köper inte jag det. Alltså han kan lämna Diana utanför det här. Sen kan han bara säga sig, ska jag vara lojal mot Erika eller inte? Jag tror bara att han tar upp det här som en ursäkt till varför han ska offra Erika. Det var det jag ville komma till. Han använder det som en ursäkt när de egentligen är två olika saker. Okej, okay, jag upplever det som att det här är ett klassiskt jävla exempel av ska han spela spelet, det vill säga Diana. Ja. Eller ska han gå med sina känslor, vilket är Erika. Exakt, och det tycker jag är ett mycket mer ärligt svar. Nu tycker jag det låter som att Patrik försöker få det som att om han offrade Erika så är det någonting nobelt för Diana. Och jag säger bara, jag som tittare köper inte det. Åsikter på det? Frågor på det? Då fortsätter vi. Tack så mycket. Tack så mycket. Alltså, jag känner mig så jävla säker typ med dig. Ja, men detsamma. Det är ju fan det där. Men någon annan, det har varit asmöj. Ja. Jag kanske kommer behöva käka upp de här orden, men det känns som att Tanja och Fimpen är det säkraste paret just nu. Alltså, eller det är de som litar på varandra faktiskt fullt ut. Ja, exakt. Offra inte mig. Mm. Jag svär på min mamma. Make jag kommer inte offra great dig. Again. Det ringer någon. Ska vi passa? Ja. Jag lovar verkligen det. Jag kommer inte göra det. Jag vill inte se dum ut i TV. Jag vill inte det. Jag vill bara vara i final med Tanja. Ja. Det är det enda jag vill. Låt oss fucking lösa det. Låt oss lösa det. Men tror vi på de här två? Ja. Det gör inte jag. Alltså känslan först att jag och Diana stod som partner var ju jävligt jobbigt. Men efter mitt snack med Diana så kan jag kan tänka mig att låta bli att offra Diana om jag kan lita på henne. Jag kommer inte att offra det. Nej, okej. Okay.
Ja, men jag tror... Jag kommer inte göra det. Vet du vad jag tänkte så här? Alltså, för mig har varit så här. Kärlek, om vi bara går igenom det här, vi kan fortfarande ha våran grej. Det kommer bli nice, eller hur? Okej, men då får jag dig då. Okej. Jag litar absolut inte på Patrik. No way. Det har blivit dags för... Yes, det är den. Okej, okay, det här kan vara det mest spännande ögonblicket i Paradise Hotel 2020 hösten. Det har varit otroligt bra reklamfinal. Men aldrig att jag har fått hand i det. Aldrig i livet. Nej, Fimpen är för full för offer ändå. Jag vet inte om jag kan lita på honom, men jag väljer... Varsågoda och ta plats mellan väggarna. Jag undrar en sak. Förlåt, men jag måste verkligen ställa den här frågan. Jag undrar en sak. Om, för nu när de säger så här, nu kan ni ta plats bakom väggarna, så nu ser ju ingen varannan. Nej. Eller varandra. Om man bara... Om man bara, exakt, direkt. När då kommer inspelningsledare och bara, nej, det får man inte göra än. Men då är det så här... Nej, men för då avslöjar man ju att man har gjort det. Nej, ja, någon ja. Men du vet ju inte vem. Ja, men ändå. Ja, du menar att du får någon slags info. Exakt. Ja, det är så. Och då, ja. Och då när de väl börjar klicka, då blir det liksom lätt. Att vissa inte alls gör ja, det. Ja, alltså inspelningsledaren hade ju då behövt säga bara, ta ner händerna. Fast det tror inte jag. Jag tror vad de skulle säga var typ så här, oj, det är något fel med kameran, vi måste göra om det här. Mm, okej. Okay. Ja. 2 minuter på er. Alltså det här är så brutalt alltså. Startar. Jag är nästan 100% säker på att... Nu. Nej men alltså, nej, han var inte direkt. Alltså det är helt sjukt. Eller jo, det här är klippt. Jag tror fan det här är klippbilder. Ja, det här är klippbilder. Direkt alltså. Ja, jag tror Diana drog den direkt. Oh, jag är så jävla nervös nu. Alltså jag tror faktiskt att Patrik kommer att få Erika. Jag är inte nervös. Det är att jag var så otroligt dåligt i kroppen. Hård kväll igår. Han har ju fan ingen jävla vätska i kroppen. Nej, det fick jag verkligen sota för nu. Men det kan inte vara klippbilder så här länge. Nej, det här är klippbilder. Det kan, då är de taskiga. Då ger de inte ens riktigt historia. Helst skulle jag vilja vinna allt med Erika. Det är vad jag skulle vilja göra. Men jag tror inte det. Alltså ni måste förstå att med klippbilder så menar vi att de har så här, okej, okay, nu ska vi filma er, stå bara och titta rakt fram i typ 1 minut eller 30 sekunder. Och då använder de bilderna, för jag är fan i mig 100% säker på att vem det är nu som kommer att offra. Och jag tror Patrik gjorde det ganska snabbt. Det är min åsikt. 3, 2, 1. Det där ser man att det var så här. Klara, färdiga, kör! Och då var direkt! Ja. Och där var tiden ute. Frågan är då om Diana. Då vann Diana, hon såg riktigt snabbt. Men frågan. Ni var 3 som räckte upp handen. De offrar varandra. Fy fan. När jag ser både jag och Patrik har räckt upp handen så känner jag bara så här. Nej! Okej, må bästa man eller kvinna vinna. Okej, vi ser klart där då. Tiden. Fy fan. Men en av er var snabbast. Nu jävla fort. Startar. Först att offra sin partner. Så inte när, så var först. Fan, alltså hoppas att jag var snabbast nu. Patrik vill vinna. Han är så jävla kort. Tiden. 100% Patrik. Startar. Kolla, zooma in på Patrik. Nu. Alltså, jag måste bara säga, stackars Erika. Nej, alltså förlåt, men det, jag sa ju det. Jo, men hon var ju fan lika på. Jo, men han vill fan. Jag tycker inte synd om någon utav dem egentligen. Synd. För att hon var ju millisekund efter. Ja, men okej, jag tycker inte synd om dem. Alltså båda offrar varann. Alltså då är det bra. Ja, men, precis, någonstans tror jag de kommer se det här som ett så här... Roligt. Inte roligt, men nej, typ så här, vi är likadana. Ja, men och det faktiskt ska man ändå säga innan vi får höra vad de säger. Alltså att det känns ändå som... Hellre det där än att en gör det och ingen annan gör det. Jag undrar, för när han kommer in till henne och säger jag kommer inte offra dig, så såg det supergenuint ut. Jag trodde på honom. Jag undrar, vad har hänt från det tills nu? Kan ju vara att Erika svarar på att då offrar jag dig. Och verkligen. Ja, vi ser vad de säger nu och sen så fortsätter vi, kan vi kommentera det. Patrik,
där är fan sjukt. Nej, jag säger det. Hon blir jätteledsen. Alltså fruktansvärt. Jag tycker det här är inte roligt. Jag lider med henne. Stort grattis till finalplatsen. Erika. Klart hon är ledsen. Hur känns det? Tråkigt. Nej, men alltså snälla. Men, fast, jag förstår inte varför sån stark reaktion mot Patrik. Bara för att han var en millisekund fortare tar ju inte bort att hon var beredd att göra exakt samma sak. Absolut, så är det. Men jag tror att han vann det betyder ju inte att hon sitter och är så här: jag litade på dig, hur kan du svika mig? De båda sviker varandra. Jo, absolut, det har du helt rätt i. Och det är väl typ det man kan, det de kan. Alltså om det är någonting som jag, hade jag varit dem nu och suttit och sett det här, så skulle jag ändå någonstans känna någon trygghet i att vi båda offrade exakt varandra. Men jag förstår varför hon är ledsen nu, det är för att hon har åkt ut. Mm. Det är alltid tuffare för den som förlorade. Mm. Och jag tror att så här, hade det varit tvärtom kanske inte Patrik hade uppskattat hennes hand. Eller, nej, exakt. Att hon är typ skickad av den ni tycker mest om här inne i huset så här nära finalen. Det känns riktigt, riktigt tråkigt. Är du besviken? Nej. Jag räckte själv upp handen. Jag kan inte vara besviken. Ja. Jag hade kunnat vara bestämt att ingen skulle räcka upp så. Precis. Mm. Det är det jag tror egentligen är det ju det Erika. Alltså. Det som är mest ledsen är att det var så fel. När vi egentligen vill stå med varandra men vi bara gick. Ja. Och det är ju det som jag tror Erika helst... Erika hade helst valt velat att ingen... Man blir ju ändå ledsen liksom. Ja. Ja. Det är lite sjuk kommentar. Alltså, grejen är så här, alltså för mig är det inte det, inte efter det där. Ja, men om men hon undrar inte honom pengarna. För att ja, hon är sur. Men eftersom hon själv säger liksom att hon inte är besviken för att båda gjorde egentligen samma sak och att liksom så. Då förväntade mig att hon absolut är ledsen. Och över att situationen blev som den blev. Men inte att hon liksom skulle be Diana droppa kulan mot Patrik. Kanske snarare tvärtom. Bara för att så här, ja men då får du fan ge mig. Alltså så ska vi två vara någonting efteråt så får du fan ge mig någonting för det här. Och då ska du droppa kulan. Ja, ja, men jag fattar det. Och det är det som gör en så förvirrad över deras relation. Och grejen är att det är väl så här... Den enda slutsatsen jag då är att jag tror de definitivt inte var kära i varandra där inne. Mm. Det är någonting de har utvecklats i efterhand. Ja. Och i slutligen kan man ju också anta att i Erikas försvar då kan man väl säga att så här, det kanske var någonting hon sa i stundens hetta. Ja. Hon kanske inte menar det. Ja. Men jag håller med om att det går ju inte i linje med det här att spelet framför känslorna. För nu är hon ju ute. Då ska hon ju istället kunna unna Patrik vinsten. Exakt. Så att jag förstår helt vad du menar. Ja. Bra älskling, snyggt. Bra. De löser det där. Ja, men det kanske funkar för dem. Tanja och Diana i final! Helt sjukt faktiskt. Men gud, jag har aldrig varit så här lycklig i PH, i någon PH-säsong. Någon av dem kommer vinna! Och du har sagt så här, om man vinner någon av dem, då är man fan då grym. Man, alltså... Förlåt. Ja, nu vet du i alla fall att jag håller mitt ord när jag säger någonting. Lovar jag saker och ting, kollar någon i ögonen så jag kan inte ljuga. Nu är det du som får se dum ut. Alltså jag känner mig som en sån idiot och jag känner mig så elak och jag känner mig så patetisk. Men jag var ju tvungen att räcka upp handen för att visa min lojalitet till Patrik. För att Patrik har ju varit min partner sedan vecka 3. Hon och Sebbe har bara ord att gå på. Mm. Och Sebbe trodde på Diana trodde inte på Sebbe. Och Diana vill faktiskt inte ens
stå med Sebbe. Alltså, hon vill stå med Patrik. Jo. Det är liksom... Jo, jag vet. Och de har inte heller någon stark relation de två. De har aldrig varit vänner. Hela säsongen har de sagt att Sebbe är den killen jag tycker minst om. Och Sebbe har sagt att Diane är den tjejen han klickar minst med. Nej, men... Så att jag tycker inte det var dumt för fem öre. Jag tycker om Sebbe också. Det är inte att jag vill att han ska åka ut eller så. Men jag förstår också att han blir ledsen och sårad och tycker att det var... elakt gjort utav Lina för att han faktiskt trodde på henne. Ja. Men alltså, jag tycker det var fair play. Jag håller med hennes förklaring. För hon sitter inte och säger så här, ja, men jag vill verkligen stå med Sebbe, men alltså Patrik har ju sagt, jag har ju lovat det här. Det är inte det hon säger. Hon säger så här, nej, jag vill stå med Patrik, punkt. Kära gäster, ikväll är det dags för säsongens sista parceremoni där finalparen kommer att bildas. Patrik, eftersom du offrade din partner så är du immun ikväll. Tanja och Diana, ni sitter ner och är därmed också klara för final. Ja, det är lite det är dream come true. Det där är det. Alltså, kan jag fatta? Det är inte sant. Jag och Diana är i fucking final. Ja. Jag och Diana. Nej, men alltså, jag är i fucking final. Jag är i final. Enda vi har velat. Jag är i final. Det är fan sjukt alltså, det är final nu. Att jag tagit mig så här jävla långt, det är fan sjukt. Alltså om det är någonting den här säsongen ska ha lärt folk där ute, det är att lojalitet och vänskap tar dig före allt. Det är fucking koden med Paradise Hotel. Det är inte tjejerna mot killarna. Det handlar om vänskap. Det handlar om fucking lojalitet. Det är det som tog oss hit. Fint. Och jag hade inte kunnat önska mig, alltså, inte ens mina typ vildaste drömmar hade jag kunnat skräddarsy. Jag ville att finalen skulle vara. Mm. Och jag fick min lojala partner till slut, jag brandmanshunken. Ja. Fy fan vad fint. Alltså jag är så glad. Men man blir ändå lite avslut på Diana och Patriks lojalitet till varandra. Alltså den är ju fin på ett sätt. För att gud, ja. den sträcker sig över på något vis de här kärlekskänslorna. Mm. Alltså förstår vad jag menar? På något vis så är det ändå så. De har bara bestämt det och det är ju någonting fint i sig. Även fast de inte liksom... är kära i varandra. Alltså den lojaliteten de har är ju exakt det man vill ha när man är på Paradise Hotel. Just nu så lutar det sig mer åt att hon kommer välja Sebastian. Och det kan innebära att jag och Patrik förlorar. Du vill inte att hon ska välja Bassan eller? Nej. Varför inte? Om hon väljer Bassan så förlorar vi. Varför då? För att de kommer få fler röster. Tror du? Tror inte du? Jag vet inte. Jo. Men jag kan ju inte säga att hon inte ska göra det heller. Men logiskt sett, om hon väljer Bassan, då har hon... Helen, Josie, Benjamin. Ja, Mickey hade nog valt henne också. Och om Fimpen åker ut så kommer henne också rösta på Tanja kanske. Mm. Nej, inte om Tanja skickar ut Fimpen. Varför skulle han då rösta på henne? Man vet aldrig. Det är lite konstigt. Det är klart som fan att jag vill vinna. Jag vill verkligen, verkligen, verkligen vinna. Mest av allt för jag tycker att jag och Patrik förtjänade mer. För vi har jobbat som ett par. Medan hon faktiskt har bytt partner hela tiden. Men jag kommer bli minst lika glad om Tanja vinner. Hon förtjänar också att vinna. Jag önskar man kunde bilda på med en tjej. Då jävlar hade det här paret vunnit. Troligtvis. Ärligt talat. Ja. Alltså, helvete. Ja, men Sebbe är nog rätt stark också. Och Patrik, de har nog rätt mycket röster var också. Ja, men det är för de båda två. Alltså, Sebbe och Tanja har ju varit med sedan dag ett och inte åkt ut. Mm. Jag var så glad, alltså, jag är så jävla glad. Men alltså, vad fan? Jag hade inte ens i min vildaste dröm typ kunnat skräddarsy ett bättre slut. Jag är så glad att Patrik är här. Alltså jag hade inte kunnat önska mig en bättre partner. Alltså jag behöver inte ens prata med Patrik. Jag kan bara kolla på Patrik och vi båda vet exakt vad vi vill ha och vad vi menar. Kom igen nu, Diana. Jag är så jävla glad för att det är vi kvar. Alltså, jag har inte kunnat önska mig en bättre säsong. Alltså. Alltså, nej. Nej, det är ett skämt. Nej, det är ett skämt. Han driver. Han leker med oss nu. Det finns inte en chans att...
Fast han ser beslutsam ut. Nej, det är inget skämt. Alltså, det där får man inte göra. Alltså, det här är det sant? Shit. Han ska kasta kulan på den. Oj. Det är ett skämt. Men för mig kort så här, förstår du nu varför allt det Patrik har sagt om att varför han vill offra... Nej, men vänta. Kan du bara acceptera det argument? Jag sa nu att Patrik använder det som en ursäkt till att offra Erika. Mm. Ja. Ja. Tack. För det här nu... sa jag för länge sedan och nu bevisas det. Det är sant. Och jag säger inte att det är något fel, men jag säger bara att det är Patriks... Och nu... Förlåt, nu om jag låter på, men det är hans falska sida. Alltså, det är ju inte alls det som var motivet, utan han vill vinna och han tror att han har större chans med Tanja. Det är fine, men bullshit. Exakt, för då, då har det liksom aldrig handlat om... Diana. Diana eller Erika. Det har handlat om honom själv. Ja. Om att han själv vill vinna. Ja. Mest utav allt. Ja, han har fått blodad tand. Det är liksom det alltså och det. Det där är det sjukaste. Alltså jag kan kolla det. Jag visste inte om det här. Jag trodde, men någonstans så kände jag hela tiden att det här... Men däremot, Diana har allt varit äkta. Ja. Men skitsamma, du sa att han skickade ut. Vi får se vad som händer. Nej, men... Han ska eller byter han nu? Mm. Han byter nu, eller? Vad gör han? Vad Aha. Alltså jag typ skakar för jag är helt chockad. Du valde att bilda par med Tanja. Ja. Det betyder att du kommer stå i finalen med Tanja. Yes. Ja, där gick min gissning. Patrik, du är en idiot i mina ögon. Vad fan håller du på med? Jag fattar inte riktigt, men... Nu kan allt hända. Nu har inte jag mina odds på min sida liksom. Nej, du är bara... Vad fan är det som händer? Jag hoppas Diana väljer Sebbe. Stannar, jag hänger inte riktigt med. Det är hennes enda sätt att vinna. Nu ska jag ställa mig hos Diana som skulle offra mig för några timmar sedan. Fredrik och Sebastian. Varsågoda och ta plats bakom Diana. Ja, vi hade fel. Det var visste Tanja och Patrik. Ja, men det är för att jag aldrig förväntat mig. Nej, jag menar alltså, det. Alltså hela hans liksom... lek, hela hans spel, hela hans svek mot Erika har rättfärdigats med jag är lojal mot Diana, min partner. Jag satt nyss och var så här. Sen vecka tre när de lovade till varandra så var de... Ja. Alltså, allt det har ju krossats till det här ögonblicket. Men det handlar om är att han tror att han har större chans att vinna med Tanja. Men det fula med det här, det är att han har inte kunnat vara ärlig med att säga att han vill vinna. Exakt. Utan han har varit ärlig med att han vill vara lojal. Han satt lojaliteten med Diana högst för att säga att man gör någonting på grund av att man är lojal mot en annan människa har väldigt högt värde hos vi som tittar. Vi får ett förtroende för Patrik. Mm. Istället för att Patrik skulle säga min lojalitet ligger hos mig själv och att jag vinner. Alltså, det är som om man hade sagt eller hos det den, som, hos den där jag kan vinna med. Ja, men han skiter ju egentligen i Tanja på det viset. Han skulle ju nyss dra hem henne. Om just det. Jo, nej, men så det handlar inte alls om det. Det handlar om att han vill vinna och det handlar om att han hellre vill använda lojaliteten där som ett... Ja. Intressant. Ja, det där är sjukt. Ja, det är sjukt. Det var det coolaste jag sett. Vem sa det? Sebbe. Ja, det var ju väldigt bra för Sebbe det här. Diana. Fast jag tror att John känns i sviken. Du har Fredrik också. Jo, hon är fett konfunderad. Hon känns fett sviken. Alltså nu vet man ju vem som är för att kasta kulan i alla fall. Och så snackar vi om lojalitet. Jag menar det. Du vill ju att jag ska vara din partner. Du har ju sagt att du vill vara min partner hela vägen. Jag har sagt att jag jobbar för er två hela vägen. Ja, men du har varit min partner sedan vecka tre. Exakt. Det var ju vad du sa för några timmar sedan också, att det var mig du ville stå med. Det är ju du och jag som har varit par. Ja, här sitter jag och berättar hur fantastisk du är och hur glad jag är att du och jag ska stå i final. Kolla dem så två. Väljer du min bästa vän. När du vet att min bästa vän inte vill stå med dig i final. Kolla vilken... Ja, shit. Jag ändrar mig för att jag har klickat med Tanja genom hela den här säsongen. Jag har inte klickat med Diana på samma sätt. Och nu i slutet när det börjar dra ihop sig, då tycker jag att Dianas rätta sida börjar komma fram mer och mer. Att hon försöker gå bakom Tanjas rygg och jag gillar inte det. Nej men gud, han fortsätter!
bättre med det där. Andas innan vi säger vad vi vill säga. Grejen är så här, jag tycker egentligen inte att det Patrik gör är superfel. Jag tycker handlingen i sig, att han tror att han har större chans med Tanja, är relevant. Det jag inte köper, det är att han hela tiden säger bara, jag stör mig nu på Diana. För det han gör, och det här är bara min uppfattning, jag kan ha fel, men att han målar upp The High Road som hans väg. Men det han maskerar det på ett sätt för att han vill fortfarande hålla god karaktär, medan han egentligen gör det för att vinna. Och det är inget fel att vilja vinna. Nej. Och att försöka vinna i det här läget är helt rätt. Det jag stör mig på, det är att han är oärlig om det mot oss, alltså mot tittarna. Det är egentligen min enda frågetecken. För mig då tolkas det som att han inte riktigt kan stå för att han vill vinna. Exakt. För att han på något vis tycker det är fult. Ja, han försöker hitta anledningar till att rättfärdiga hans törst på vinsten. Ja. Och använda, alltså jag är verkligen inte ett fan av så här, nu visar du dina rätta färger. När du vill göra si och så. Alltså så här, hon Diana sa bara att Tanja har en större chans att vinna med Sebbe. Ja. Men hon ska få ta det valet. Ja. Det var det hon sa. Ja. Och jag tycker det, jag tycker inte om hur han ska försöka vara rättfärdiga sina speltaktiska handlingar till att säga det som att Diana är en dålig person och hennes rätta färger är inte liksom bra. Det tycker inte jag är snabbt. Nej, och jag tror att han är lite påverkad av offringsceremonin. Och sen så vill jag bara säga att det här hade inte heller varit en stor big deal, tycker jag, hade han inte gått och sagt att han gör allt för Dianas lojalitet. Exakt. Och grejen att det är det här som blir lite, alltså det blir lite konstigt när man ser på det, men vi får helt enkelt se. Jag är inte arg på Patrik alls, vill jag bara säga. Nej, alltså personligen. Alltså, jag är inte arg på honom, han får göra som han vill. Men jag tycker lite, det var det är en liten märklig vändning av Patrik bara. Ja. Du vill inte att hon ska välja bassen eller? Nej. Varför inte? Om hon väljer bassen så förlorar vi. Och medan Tanni verkligen vill att Diana ska vinna med mig. Alltså, det är inte sant. Jag kan ta det. Nej. Jag tar det. Nej. Varför? Det är taskigt. Jag förstår att det här kommer att se väldigt konstigt ut för folk. Men jag tycker att det här är rätt finalpartner. Från mitt hjärta. Och man ska följa hjärtat. Jag vill verkligen inte att han ska stå bakom mig. Jag kan inte göra så mot Diana. Jag kan inte det. Och jag kommer hit för att vinna det. Du är gången att vinna. Hennes röst som hon tar med sig till mig, det är Emma. Och jag vill bara säga det. Jag vill bara säga att det var när Diana sa det där till... Det här var jag tror. Det var när Diana sa det där till Patrik att så här, Tanja och Sebbe kommer vinna. Då, för Diana indirekt säger att hon tycker att Tanja har mer röster än vad Diana har. Och det snappar Patrik upp på. Patrik är inte dum. Han fattar okej, tycker till och med Diana att Tanja är en bättre finalpartner än hon själv. Då byter jag. Mm. Så att det är det som gör det. Dianas egentligen kommentar som fäller henne själv lite grann. Tror jag tyvärr. Men jag menar, Patrik var ju tyst om du gick till Tanja istället för att lyfta det. Exakt. Ja, det var, ja, men också så här, ska en kommentar förstöra 9 veckor av partnerskap och lojalitet? Ja. Alla mina röster. Nej, du får det inte. Det är jag som tar beslutet. Men om vi har jobbat mig till den här finalplatsen tillsammans, då kan ju du i alla fall säga till mig om du väljer min bästa vän. Men det var saker som du sa och gjorde sekunden innan. Som jag sa? Ja. Absolut. Patrik har hakat upp sig på att jag sa idag att jag inte vill att Tanja ska vinna. Men det har Patrik också sagt. Jag och Tanja har kämpat oss hela vägen in till fucking final. Ja, men nu är det så här att du bara är en tjej som kan stå där i slutet. Ni har kämpat så långt man kan kämpa tillsammans, men nu måste man gå olika vägar. Alltså jag blir så förbannad. Fy fan vad han kör för utspel alltså. Jag måste bara säga att det argument, alltså jag förstår inte. Det är ju klart att Diana måste få vilja vinna mot Tanja. Ja, alltså hade hon inte... Det är inget konstigt. Det känns som att så här, hade hon inte viljat det, hade hon sagt så här, nej men jag vill inte ens vinna längre, jag vill hellre att Tanja vinner. Då hade jag förstått. Nej, men lyssna. Nej. Då tror jag att Patrik hade varit så här,
hon vill inte ens vinna. Varför ska jag då stå med en partner som inte vill vinna? Ja. Då vill jag stå med en som vill vinna. Mm. Alltså det känns som att han hade kunnat, alltså egentligen vad Diana hade sagt eller gjort. Ja. För vi har ju sett det synk att Diana har sagt, jag vill jättegärna vinna. Och jag tycker vi förtjänar att vinna. Men jag tycker också att Tanja förtjänar att vinna. Ja. Så det känns som att så här, vad Diana hade sagt så hade... Kanske inte spelat roll. Det hade inte spelat roll för att jag tror, ur min uppfattning från vilka... handlingar jag ser i det här korta, 45 minuters klippta reality-programmet som var för ett år sedan, måste jag verkligen lägga fram det så, så tror jag att det här handlar endast om vinst. Ja, men... Någon som snackar om lojalitet och allt det här borde ha sagt till mig att du skulle välja min bästa vän då. Exakt. Men det här var exakt vad Arvid sa till mig skulle hända. Jag skickade ut Arvid. Det var det jobbigaste jag har gjort under min tid där, att skicka ut Arvid. Och Arvid sa till Arvid mig att det skulle vara om han kommer på en ursäkt, ett bråk, någonting för att ställa sig med Tanja. Killen har gått och sagt till mig att Diana är för instabil, jag får inte fram andra tjejer här inne. Jag måste välja Tanja till finalen. Och det var exakt vad som alltså, hände. Arvid. Alltså Arvid! Alltså Arvid! Diana, den jag väljer att bilda par med Ebba. Är Baselito. Sebastian. Yeah! Yeah! Det är ändå glad för Sebastian. Jag är kvar. Alltså, va? Han har också krigat. Så jävla skit. Jag har alla ord emot mig. Vad fan händer? Jag är så jävla tacksam. Vilka finalpar jag har svårt att välja. Jag är ju på... Ord kan inte beskriva den här känslan, alltså... Va? Är du besviken? Ja, men det är jag faktiskt på Patrik. Jag hade inte ens tanken på att Patrik skulle gå till Tanja. Så jag har inte snackat någonting med Diana om att vi ska vara partners. Så det enda jag gjorde var att lita på Tanja och köra med henne. Patrik är en riktig om det förstår väl alla när han står inför alla och säger att han är rakryggad, han spelar ärligt och bla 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 bla. Och så gör han så här. Jag tror att sin bästa partner Diana och ja, det är sjukt. Kört nu. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej då. Får jag bara fråga, tror du att det här kan kosta Patrik och Diana röster? Patrik och Tanja. Jag tror att det här kan kosta dem röster. Alltså jag tror att även om det kostar röster, alltså egentligen endast då i sådana fall Fimpen. För att jag tror att folk kommer se det som att så här, aha, då kommer ni två slänga kulan. Jag kollar det nu. Diana och Sebbe vinner. Min röstning. Jag tror inte det. Jag tror nu kollar jag det här nu. Mm. Och det här är min värsta mardröm som jag just nu berättar för er. Ah. Patrik och Tanja vinner och Patrik slänger kulan på Tanja. Och det, alltså, det känns hemskt efter parceremonin, vilket är helt sjukt för att jag borde vara glad. Jag står i final och jag fick som jag ville, det var bara jag och Tanja. Liksom. Men du vet, det hade varit exakt likadant ifall jag hade skitit i allt som jag och Emma och Smile kämpade för. Mm. Och bara för att säkra min plats lite mer till vinsten så hade det gått och ställt mig bakom Smile. Ja, faktiskt. Vad hände? Jag vet inte, jag tycker du har betett det konstigt på sistone. Bara så här oschysst spel tycker jag. Vänta. Ja, jag vet inte. Jag tycker, och sen när jag ser att Tanja är så glad för oss. Bara, ni kommer vinna det här, ni är så jävla värdiga. Och sen kommer du och gör allt för att Tanja inte ska vinna det. Oj. Så bara blir jag så här, wow, skillnad på människor. Oj. Så det var vad jag kände. Det var vad jag kände. Men vad jag Patrik, typ, skojade med jag mig? Jag tycker det bara var oschysst. Jag ville inte ta upp det där. Nej, jag fattar det, men Tanja. Men Patrik, du vet ju inte vad jag... Helt på riktigt, Tanja och du, för mig, är samma person. Jag skulle aldrig få Tanja att inte vinna. Hon har ställt upp för mig så många gånger när jag tyckte det jobbigt med dig. Hon har kört schysstare än vad jag tycker du har gjort. Jag har gjort allt för dig. Men Patrik, får jag prata? Ja, faktiskt. Ja, du
Ja, prata. Mm. Men jag hade uppskattat om du i alla fall hade sagt någonting till mig. Men jag frågade ju dig där inne bara, varför försöker du pusha så hon inte väljer bassen? Då svarade du, hon kommer ju vinna då. Ja. Och blev såhär, wow. Jag vill bara säga att som tittare, jag köper inte riktigt hans, eller jag köper inte alls faktiskt resonemang mot Diana. Men jag tycker faktiskt lite synd om Diana, för jag känner att han ger henne sjukt mycket skit. När hon redan typ ligger ner. Ja, jag tycker inte riktigt att hon förtjänar det, min åsikt bara. Mm. Undan Patrik för att fråga vad fuck han tänker. Varför i helvete valde han min bästa vän men inte mig? Men nej. Patrik är arg på mig! Och säger att det är mitt fel. Och att jag kör ful spel, att det är därför han valde min bästa vän. Så det sårar mig jättemycket att du säger så. Och men att om du sa så... Jag blev bara väldigt chockad och väldigt sårad efter idag. Och att hon nu ska tro att du valde henne för att jag... Mm. Jag har inte sagt det till henne. Hon försöker övertala mig att ta filmen liksom. Wow. Inte Tanja, din vän. Hon förtjänar att vinna. Men vänta. Jag känner att jag är ett lite tom på ord. För jag känner att jag har sagt allt redan. Jag känner att jag har också så mycket personliga åsikter. Mm. Om Patrik just nu som den person. Lilla gnuttan jag fått se av honom som person. Personligen gentemot mig. Och med det här så blir det som att det blir lite klarnar upp. På ett sätt som jag är så här... Men du känner att om du ska fortsätta prata nu så känns det som att det blir för mycket dina personliga egenskaper, dina personliga åsikter. Ja. Och då är du rädd att det ska liksom rinna över. Ja. Men den samlade bild, man kan säga så här, din samlade bild av det här är att Patrik har blivit en annan person än vad du trodde att han var. Ja. Ja. Min bild av honom har förändrats. Ja. Och efter det så vilar försvaret. Mm. Nu jävlar ska jag och Sebastian ta hem den här skiten. Bara för att jag ska bevisa för Patrik att han valde fucking fel. Ja, exakt. Åh, det vill jag. Jag vill det. Man hänger på Diana bara för att hon blev så sviken. Ja. Okej. Okay. Hörrni, tack så mycket för att ni tittar på det här. Imorgon så är det sista finalavsnittet. Och jag kan säga så här. Jag har aldrig varit så taggad i hela mitt liv. Och jag och Anna kommer att titta på det här imorgon. Alltså en annan dag. Det var... För den här veckan har ju inte varit fylld av sjuka twister. Det har varit fylld av sjuka valdeltagarna har gjort. Bland den bästa finalen i hela... Finalveckan. På många år. Verkligen. Och glöm inte, ge inget hat till någon. Inte till Patrik, inte till Jan, inte till Erika, inte till Tanja, inte till Sebbe, inte till någon, inte till Fimpan. Puss och kram, hej då!